Testfilm. Nu testfilmar vi. Test. Kör! Nu kommer jag in! Fortsätt! Oj. Det var råsgrej. Jag vet inte om det funkar. Tjena grabbar! Okej. Tjena, vad heter det? Kolla, det här är nya godiset. What the fuck? Jag lider. Jag lider dig. Vad är det med huvudet? Vad är det här? Jag är dålig på att vara hypnotiserad. Det där är bara puckar, det är inte dum i huvudet. Det är bara kycklingar. Det här är tunnben. Ta godiset! Ta godiset! Varför kommer han till mig? Nu!